Hallå alla fiskare! Idag har jag tagit mig hela vägen till Vänersborg här vid Vänerns sydvästra strand. Och här är det en liten minimässa idag. Och butiken jag ska till, det är Snake. Så nu ska ni få se hur Snake-butiken ser ut. Jag är här med våran säljare Hasse. Och här har vi lite folk i personalen, Emil. Tjena. Är det bra, Emil? Det är fint. Härligt, kul att vara på plats. Mm. Snake. Har du lust att berätta lite, vad är det för sorts butik egentligen? Snake i Vänersborg är en stor sportfiskebutik som blev delad för ungefär ett år sedan. Vi hade friluftsliv förut, men nu har vi bara fiske. Vi är väldigt stora på predatorfiske, vi är väldigt stora på flugfiske. Vänerns södra spets. Ja, du får gärna visa runt lite butiken. Jag ser, här har ni ju jiggar. Ja, här har vi vår abborravdelning. Vi kan gå vidare och kika här borta. Alltså vi har det mesta från väldigt många olika märken. Här börjar själva flugfiskeavdelningen som jag tror är en av Sveriges största. Riktigt häftigt. Ja, allt ifrån spön, vadare, flugbindning, allt du kan tänka dig. Idag har vi väldigt mycket leverantörer på plats, flugbindare och Fränstam är här, Daniel är här. De flesta är här faktiskt, så det blir riktigt kul. Vi hade en bra dag igår. Extremt bra faktiskt, det var jättekul. Rullar såklart har vi. Från alla möjliga märken. Vi har Shimano-grabbarna här idag. Och du är här idag, Hasse är med idag. Tjena. Tjena. Slänger bort pizzan så länge. Frukosten får vänta. Vi har glidit in i våra gäddhörna. Vi är ju ganska stora på gädda. Vi har ju bra gäddfisk i närheten, så att vi försöker satsa mycket på det. Ja, det ser vi. Vi har en del betsbyggare här idag. Jensa och Moonshine här idag. Vi har havsfiskeavdelning. Ja, det ser jag. Det är inte så vanligt ändå att man hittar en ordentlig vägg med pilkar och grejer nu för tiden. Det är inte alla butiker som har. Nej, vi har ju ganska många som åker till Norge härifrån, så att vi försöker vara så breda som möjligt egentligen på alla sorters fiske. Så att, ja. Coolt. Mycket spön såklart. Ja, spön och trolling och wobbler och lite blandat mete, såklart lite regnbågsfiske. Ja. Och inte minst så viktigt, säkerhet. Ja, flytvästar och flytoveraller är ju enormt viktigt. Lite plan och grejer, lite betesboxar. Ja. Och lax också, ser jag här. Lite trolling. Ja, vi har ju bra fisk här i Vänern som alla vet. Nu har det faktiskt kommit upp en hel del stor fisk de senaste dagarna. Så det är klart vi måste hänga med på den biten. Finns ni på webben eller är det bara fysiskt? Bara fysisk butik. Härligt. Ja. Så har man vägarna förbi Vänern, är man någonstans här runt södra Vänern, så kan ni kolla in på Snake. Det finns helt enkelt det mesta här. Och vår och höst så kör ni också de här mässorna. Ja. Så då är det extra bra erbjudanden. Man kan träffa mycket roliga leverantörer. Och det brukar finnas båtar på plats. Så det är ett riktigt jippo. Precis som idag. Så Snake i Vänersborg. Nu vet ni att det finns. Tack för att ni har kollat. Tack. Snake är ju en gammal butik. Men för ett par år sedan så var det Mats här. Du har tagit över den här butiken för inte så länge sedan. Jajamän, det stämmer. Vi tog över 2018 här. Och vi har utvecklat den här butiken nu. Och har det senaste inom sportfisket inom alla områden. Det är väldigt roligt att se. Jag tycker det känns som när man är här på Snake att det är rejält drag. Särskilt några demodagar. Det är många som verkligen åker till den här butiken och uppskattar det ni gör. Ja, vi har ju ett jättestort upptagningsområde här. Vi har hela västkusten ner till Göteborg och hela Västergötland och Dalsland, Bohuslän. Så att det är fantastiskt att kunderna vill komma till oss. Men vad är filosofin med boken? Vad är det ni ska satsa på här framåt? Är det något särskilt nu, tänker jag? Ja, alltså vi ser till att ha det senaste inom sportfisket så att vi kan erbjuda alla kategorier kunder egentligen vad de behöver inom fisket. Så ifrån nybörjare till proffs så ska alla hitta någonting här. Ja, och ni är öppet i princip alla dagar året om. Ja, undantaget. Det är söndagar har vi stängt och fiskar vi. Ja, det är annars det är så bra. Kör vi öppet här. Ja, så här ser ni. Här är Mats som har butiken. Han har väldigt många trevliga anställda också. Så ni kommer få god hjälp om ni kommer förbi här. Jajamän, ni är så välkomna.